Välkommen till FLA Museum, ett museum som invigdes här hösten 1991. Och det var då 10 år efter flottiljen F11:s nedläggning. Och när vi stiger in här så går vi in i det som var dåvarande mobiliseringsbaracken. Och den låg då i anslutning till kanslihuset som låg på kullen bakom oss där man nu har parkering. Och ett vackert kanslihus som revs då till förmån för flygets utveckling här. Och när vi då stiger in här så går vi in så att säga i mobiliseringsbaracken. Och det var det som vi hade att börja med här när vi kom igång 1991. Det var det enda som fanns och dessutom då ett flygplan, en S-35 Draken som var i ordningställd av F-11-veteranerna. Och det var också de som drog igång det här med ett minneshus över flottiljen som sedermera har utvecklats till F-11-museum. Det första som möter oss när vi kommer in i museet är en bild av en plakett som alla som slutade här fick, och den togs fram av flottiljens sista chef som var översten Hagerström, och han tog fram den här plaketten i samarbete med förbandsorganisationer, personalorganisationerna. Och på samma ställe här så hänger också flaggan som var den sista flaggan som hängde på flaggstången utanför kanslihuset här och som man då halade 1980. Och det är även då knoppen som är ifrån den flaggstången. Går vi sen vidare in i museet så möter vi flottiljens första chef som var dåvarande överstelöjtnanten Birger Skyberg. Och vi har här hans uniform och han blev sedermera general. Vi har också en statyett här utav honom och den fick han i samband med att han deltog i räddningsexpeditionen av personal från Nobelexpeditionen, den italienska expeditionen på Nordpolen 1928. Och vidare sen på andra sidan vägen så ser vi ett antal bilder här som speglar starten av F11 kan vi säga. Flottiljen sattes upp redan i juli 1941, men fanns då inget kanslihus utan staben huserade på dåvarande standardhotell som man kan se Birger Skyberg stå framför hotellet. Och i övrigt så är det en hel del bilder härifrån själva uppsättningen och invigningen och överlämnandet av flottiljens fana. Dåvarande kronprinsen var i Stockholm, eller i staden, 1942. Och då fanns det ett bansystem från början, 2 banor. 3 egentligen kan man säga, 2 stycken färdiga, 600-800 meter asfalterade banor. Det var rätt dåliga markförhållanden här, vilket gjorde att man fick lov att asfaltera banor redan från början. Då ska vi gå över och prata lite grann om flygplanen som vi har på F11, de operativa som fanns här. Och det första som fanns på flottiljen det var då S-16 Caproni, ett italienskt flygplan som köptes in i ett antal av 84 stycken till Sverige. Varav man såg här på F11 från 41 till 45, det var 72 stycken. Och de var då ursprungliga gjorda som bombflygplan men användes här på F11 då som spaningsflygplan. De här flögs hit under svåra förhållanden men ändå ganska tryck genom ett krigförande Tyskland ifrån Italien. De här gjorde ganska bra tjänst måste man säga under andra världskriget efter en viss ombyggnad och renovering. De här hade vissa svagheter bland annat i vindkonstruktionen som gjorde att man fick ta hit snickare från i stort sett hela södra Sverige, Mellansverige, som var här under nästan ett par år och byggde om vingarna helt och hållet på de här. Flygplanet fick oförtjänt dåligt rykte egentligen för att det var inte så, vad ska jag säga, fruktansvärd haveristatistik som man försöker utläsa. Man hade 4 mans besättning vilket gjorde att
när det verkligen hände något så var det ett stort antal människor som drabbades. Men det hade inte någon så där fantastiskt dålig haveristatistik och gjorde väldigt god tjänst under andra världskrigets senare del. Och det vi har här och kan visa det är då motorn från flygplanet. Det var det här första föremålet som vi fick hit egentligen. Och vi kan säga samtidigt att de flesta stora föremål här, det är depositioner från Flygvapenmuseum. Men utöver motorn så hade vi i stort sett bara den här vackra modellen. Vi hade en fallskärm och vi hade även någon tavla här. Och sen så hade vi då lite uniformsdetaljer från den här tiden. Flygdräkter som vi kan visa. Och i övrigt så kan vi säga att alla föremålen här, det är sånt som har kommit in hit. Tack vare personal som då har haft de här grejerna förvarade hemma hos sig sen de här skrotades. Man har haft dem på vind i källare och upptäcker så småningom att det här behöver man inte ha längre, utan då kommer man hit med dem. Och det är väldigt trevligt för oss faktiskt att kunna ta emot det här. För de som minns sen en ganska lång tid tillbaks så fanns det då en tv-serie som heter Tre kärlekar. Och den där utspelades på F11. Trots att inga scener togs här överhuvudtaget, men handlingen var förlagd till F11. Och det där grundades bland annat på en ganska välkänd bild ifrån fotografier tagna med S-16 över den tyska raketbasen Peenemünde, där man provade ut sina V2-raketer. Och flygplanet gjorde alltså väl tjänst under andra världskriget och var med så tillvida att det var inte mindre än 3 av de här flygplanen som blev nedskjutna av tyskt jaktflyg. Det bör man ha i minnet. Och därifrån Caproni så tycker jag att vi ska ta och gå vidare över då till senare modeller. När vi kommer in i nästa utrymme här i museet och innan vi går över till nästa flygplan så har vi en hörna här med lite utrustning ifrån trafikledningsorganisationen kan vi säga. Där fanns ju då väder och trafikledning som höll ordning på flygplanen. Då är det alltid väldigt viktigt att man hade flygplanen separerade. Start, landning och i luften så gott man kunde. Idag har man inte så stora problem. Vi har radar och fantastisk radioutrustning. Och man har transpondrar och allting som gör att alla kan se varandra väldigt noga på nästan meter när var man befinner sig i luften. På den tiden var det mycket svårare från början. Så man hade ju då till exempel ingen radio på 30- och början på 40-talet, utan signalsystemet fick man ofta sköta med optisk utrustning med strålkastare med olika ljussignaler som man kunde dirigera med. Man använde dukar, flaggor och liknande optiska för att separera flygplanen i både höjd och längsled och tid så att man visste var de var. Och väldigt viktigt för den tiden, det var ju naturligtvis också väder precis då som nu. Man hade mycket, ska jag säga, primitivare utrustning på den tiden, men ändå en bra koll på vad det var för väder. Och inte minst viktigt var det att veta vädret som var på de olika flottillerna, eftersom man flög och alltid hade reservbaser och man kanske skulle flyga till andra flottiller för att landa. Och då hade man ett system där man kunde, på den här lilla uppfinningen här som är gjord av Alf Eriksson, Nyköping, speciellt då för Skavsta flottillen här, där man med en lite trullsystem kunde markera vad det var för väder på de olika flottiljerna. En mycket intressant sak. Och man hade även en fantastisk barometer, väldigt tjusig. Det var ju hela tiden oerhört viktigt att alla som kom hit eller flög härifrån och skulle landa här visste vad det var för lufttryck just här på den här flottiljen. Och det här är en barometer då som väderavdelningen hade och kunde läsa av exakta värden. Och innan radio så hade man också då teleutrustning som man använde sig av, fick knappa in olika meddelanden. Det var lite mer tungrott på den tiden, men det gick också många gånger långsammare i luften också. Men utvecklingen har ju tagit steg framåt och vi har också lite prov här på olika typer av
radioutrustning som kom senare ifrån flygplanen och vad man hade för någonting uppe på TL-avdelningen. Ja, efter F-16 Caproni som då skrotades omsorgsfullt allihopa 1945. Man eldade upp dem, man hade dem som skjutmål så att det blev ingenting kvar av dem. Finns ingen kvar alls av de maskinerna. Som en nödlösning så fick man då ifrån F1 i Västerås överta ett antal B3 Junkers som fanns där ett antal av 13 stycken. Det var ju inte något direkt spaningsflygplan men använde det så gott som det gick och man hade lite andra uppdrag också att använda som transportflygplan. Inte minst under de kalla vintrarna på 40-talet som var berömda. Man flög utrustning till Gotland som var helt infruset då. Och man flög över snus och karbid och mat och vad det var man behövde för uppehället då. Och vi har lite bilder här som visar just från det tillfället. En annan lite trevlig sak med de här flygplanen, det var att man använde dem för något som man kallade för kikhosteflygningar. Och kikhosta som förekom på den tiden var väldigt besvärligt och man fick för sig att man kunde hjälpa de här barnen genom att flyga dem på hög höjd under kanske en eller ett par timmar. På kanske en 3000 meters höjd, någonting sånt där. Om man skulle lindra kikhostan. Om det gjorde det, vet inte jag. Jag vet inte om någon annan vet heller egentligen hur det var med det. Men här byggdes väl om sen delen av de här till transportflygplan innan de försvann ur organisationen. Och i samband med de här flygplanen så visar vi också en flygoverall som det såg ut på den tiden. Man var ganska välklädda, vilket behövdes. Det är kallt i luften och på den tiden hade man inte speciellt mycket värme i flygplanen. Och speciellt på vintern, men annars, även alltid på hög höjd, så är det väldigt kallt. Sälskinshandskar, stora botiner som rymmer skorna innanför och en overall som täcker det mesta kan man säga. Håller värmen väldigt bra. Obekvämt naturligtvis, fruktansvärt obekvämt. Med ett modernt flygplan är det helt omöjligt att flyga med sån här utrustning. Ja, Junkers B3 finns heller inga kvar. Det hänger in visserligen nere i taket i Flygvapenmuseum i Linköping. Och där kan man också se en replika, en mycket vacker sådan, av S-16 Caproni som byggdes då i samband med att man gjorde den här filmen, Tre kärlekar. Så där kan man se hur flygplanen såg ut. Ja, då går vi över till nästa flygplan som är då S-18 som är ett flygplan utvecklat och tillverkat av Saab och som sen i fortsättningen gjorde alla spaningsflygplanen i svenska spaningssystemet. Och det fanns här under åren 1946 och fram till 1959 då det så småningom ersattes av S-32. Det man kan säga om det flygplanet det var att det hade en radar då, det första flygplanet med radar. En som man kan kanske tycka då ganska primitiv sådan. Med ett PPI som var stor som en tändsticksask ungefär. Och man såg en bild som var ganska förvrängd och som man fick verkligen som navigatör och lära sig att tolka den bilden på rätt sätt. Och radar den var alltså en rörbestyckad sak som hängde under flygplanet i en särskild konsol. Flygplanet det hade tvåmansbesättning. Och det satt en spanare, en navigatör, bakvänd upp på flygplanet. Och han kunde då när det var spaningsuppdrag på gång så fick han krypa fram längst fram och sitta på en pall längst fram i flygplanet i glasnosen. Han fick dock inte sitta på den pallen under start och landning utan då fick han kliva på och sitta på sin ordinarie plats. Och trångt och besvärligt kunde det vara naturligtvis i det här flygplanet som i de flesta andra. Man kan titta på den stegen som man hade här för att komma i och ur flygplanet. Och sen titta på den utrustning som man hade att bära på här. Och så kan man tänka sig hur det kunde vara och klättra upp med alltihopa det där på den lilla stegen upp i flygplanet. Vi har också en radio ifrån flygplanet och i det flygplanet så i det här radiosystemet så hade man en släpantenn, alltså en antenn som var cirka 50 meter lång lina
som han vevade ut och släpade efter flygplanet. Man kan se att han ligger här bakom skyltarna här. Som det då gällde att komma ihåg och veva in när man skulle landa. Flygplanet hade ju egentligen plats för 3 personers besättning. En spanare, navigatör eller signalist och föraren. Men det var inte alltid så, utan vanligast var man att man flög med 2. Alltså en förare och signalistnavigatör. Ja, ett annat lite speciellt flygplan som fanns här, ett antal av faktiskt 14 stycken, det var Storken, berömd på många olika sätt. Och kanske framförallt då för dess mycket speciella lågfartsegenskaper. Den hade alltså en start- och landningshastighet på 48 km i timmen. Och det innebar att blåste det väldigt hårt så kunde flygplanet faktiskt nästan stå still i luften. Fanns på F-11 ett antal av 14 stycken här under perioden 47 till och med 1961. Det där användes som spaningsflygplan med en handhållen kamera. Det var naturligtvis inget avancerat spaningsflygplan, men kunde användas till enklare spaning med hjälp av en handkamera. En intressant sak med det här är när man under en flygdag i Stockholm 1951 använde de här för att göra en musikalisk resa, kan man säga. Genom att man flög det här flygplanet på 200 meters höjd och sen så drog man av motorerna och gledflög ner mot publiken alldeles nästan ljudlöst. Och sen så satt ett antal trumpetare då i de här flygplanen och spelade för publiken. Mycket spännande upplevelse som Sveriges första flygande orkester, skrev man i Expressen då. Och de här fanns ju som sagt fram till 1961, och man kan nog se fortfarande något av de här då på Flygvapenmuseet också. Här finns naturligtvis inga kvar på F-11. Ja, då har vi kommit över till ett flygplan som benämns J9 eller S9 beroende på vilka skolor man tillhör. Det finns olika idéer om vad den egentligen skulle heta. Det var ju ursprungligen ett jaktflygplan. Och det fanns då en spaningsversion som användes här på F-11. Det här var ju också då en temporär lösning. Och flygplanet fanns här en kort period, under ett par år. De som var här på F-11 hade ingen fast spaningsutrustning. Man hade en handkamera som man kunde använda för att ta lite bilder med. Flygplanet var ju så kallad surplusgrejer som man köpte in. Och hade då som sagt som en tillfällig lösning. Och man fick då från pilotens sida använda den här kameran, hänga ut över sidan, öppna huven och luta sig ut och fotografera. Och styra med spaken med hjälp av knäna, efter vad det har berättats. Flygplanet hade en liten lucka på sidan som man kan se. Där det fanns plats för en mekaniker eller för extra utrustning. Bland annat så kunde man ha såna här hopfällbara skidor. Faktiskt som lite grann nödutrustning som man kunde ha med sig. Vi har inte mycket föremål från det här flygplanet. Vi har en stol här. Och egentligen det är väl nästan det enda vi har. Och visa vad det gäller föremål. Ett sånt här flygplan finns också på Flygvapenmuseet i Linköping. Där man kan se hur det ser ut. Och efter den lite temporära lösningen så går vi över till en lite mer permanent lösning. Och då har vi då legendariska Spitfire. Ett flygplan som fanns enbart på F-11 i ett antal här utav 50 stycken under åren 1948 till 55. Vi är naturligtvis stolta över att kunna visa det här och vara den enda flottill som hade det här flygplanet. Det finns de som kallar då F-11 för Spitfire-flottiljen. Vi har ju inte så mycket föremål från det här flygplanet heller. Vi har lite landningsställ och vi har propellerdelar här, stol och en så kallad spinner som satt i nosen framför propellern. En komplett hel propeller har vi nere i flygplanhallen och den är imponerande 3,18 meter i diameter. Den bör man naturligtvis titta på om man har möjlighet. Det var ett imponerande flygplan och hade mycket fina prestanda här. Maxfart på 720 kilometer i timmen och kunde på hög höjd faktiskt kurva ifrån de modernare jetflygplanen.
Som alla andra flygplan så tyvärr skrotades de här omsorgsfullt. Det finns inget kvar, utan man sa att man såg här på slutet att man lastade de här med grävmaskin och körde iväg skrotet bara. Det finns en återställd sån här också på Flygvapenmuseet. Man kan titta på det här vackra flygplanet. Det här var då en ren spaningsversion och köptes då ifrån England efter kriget. Och den gjorde naturligtvis, som alla känner till, väldigt god insats under kriget i slaget om Storbritannien, det berömda. Både som jakt och som spaningsflygplan. Vi vet ju senare, som har det kommit fram uppgifter om, att man flög spaningsuppdrag faktiskt in över Ryssland med de här. Både över Östersjön och upp via Finland in i norra Ryssland. Bland de föremål som jag gärna vill visa här till flygplanet Spitfire är då den här sektionen av en propeller som visar vilket fantastiskt fint träarbete det var i de här propellerna, som alltså var tillverkade i trä. En mycket imponerande, vackert snickeriarbete. Då lämnar vi propellerepoken och kommer in på Jet Rea, som man sa på den tiden. Och det första flygplanet i den serien som operativt spaningsflygplan här på F11, det var alltså S-29. Och det fanns här då ett antal av 76 stycken. Och var ett väldigt modernt flygplan för sin tid, gjorde utomordentlig tjänst. Och det visar bland annat att man då slatte ett världsrekord med det här flygplanet i hastighetsflygning 1000 km på sluten bana med över 900 km i timmen. Alltså ett avancerat flygplan för sin tid. Det här var ett fullödigt spaningsflygplan som gjorde tjänst inte minst i samband med Kongokrisen i början på 60-talet. Då vi hade ett antal sådana nere i Kongo som gjorde förnämliga uppdrag där nere. Och flygplanet hade full utrustning då med hög- och låghöjdskameror och kunde fotografera alltså från normalhöjd 5000 meter eller på låghöjd 20 meter över marken, som man pratade om på den tiden. Gjorde en väldigt stor insats då man under en kort tid fotograferade stora delar av Sverige för rikets kartverk. Så kallade RAK-uppgiften, som man sa då, för rikets allmänna kartverk. Och RAK, det var också lite grann en synonym för hur man flög på 10 000 meter på ett antal raka banor parallellt över stora delar av Sverige som man täckte in då och tog fram underlag för kartframställning. Flygplanet som vi då ser här, det här är en mock-up, men det ger ändå en bild av hur det såg ut i flygplanet. Hur förarens miljö var bland instrument och spakar. Och i flygplanets utrustning så ingick det då bland annat en nödutrustning, en packe som innehöll livbåt och lite nödutrustning. En del av den kan man se här, till exempel då en stor skiva aluminium. Den användes dels som snöskor. Det var inte lätt att gå på den, det kan jag tala om, för den var ganska glatt. Men den hade även en slipad kanter, kunde användas som yxa i nödutrustningshänseende. Och den var även möjlig då genom uttag att använda som en spade. Bara en liten detalj ur den nödutrustning som fanns i alla flygplanen. Och man var tvungen att lämna flygplanet. Och då kan det hända att man behövde gräva sig en snögrotta om det till exempel var uppe i fjällen. Då var den där mycket användbar. Ja, efter 29 så kom då S-32 Lansen och den kom hit 1958 och tjänstgjorde här faktiskt under 20 år. Och då hade man lämnat den här ensitsiga och gått över till ett flygplan med förare och navigatör. Och det här flygplanet, det var då speciellt utvecklat för att sköta havsövervakningen. Och det innebar väldigt mycket flyga över havet. Jag flög själv det här flygplanet under 60-talet. Ett mycket trevligt och snällt flygplan som gjorde oerhört god tjänst här.
Det hade alltså tvåmansbesättning och då för navigatören mycket väl utvecklad radar. Då hade man lämnat den här lilla PPI till S-18 och gått över till en riktigt kvalificerad radar som navigatören använder för att plotta in fartyg. Och vi ser här bilder på hur det såg ut, den bilden som navigatören hade och jobba med. Och det var ju naturligtvis underbart som förare och ha navigatör som höll reda på var man var någonstans. Mycket över hav som sagt var flygning och även då incidentberedskap. Så det låg alltid en besättning här i beredskap, med en eller två timmars beredskap. Och gjorde utryckningar. Det här var ju alltså då under kalla kriget och mycket flygningar över hav för att kolla vad som förekom utöver Östersjön. Flygplanet kunde även utrustas med fotobomber, eller lysbomber som det heter, en fosfor som man släppte från flygplanet som då briserade och gav ett väldigt skarpt ljus. Man fick en bild som nästan påminner om dagsljus. En detalj som vi kan visa här också, det är G-dräkten som man använde i alla moderna flygplan och även nu. Den består av upplösbara delar. Man knyter fast den här på benen, snurrar ihop, drar åt kring magen. Och sen är det då luftkuddar insida i den här och kopplade då till en G-dräktsventil. Som beroende på hur hårt man belastar flygplanet så trycks den ner och släpper in mer och mer luft i de här. Som klämmer åt dem mage och ben så att inte blodet strömmar ner från huvudet. Annars vid höga belastningar så kan man annars åka ut för så kallad blackout. Där man märker att det svartnar för ögonen. Man förlorar medvetandet mer eller mindre lite grann. Flygplanet var då utrustat även med full uppsättning kameror för hög- och låghöjdsfotografering. Och vi kommer nog att titta mer på det här flygplanet som har vi nere i vår flygplanhall. Som liksom S-29 och S-35 som vi ska titta på. De finns alltså och se i fullgott skick nere i flygplanhallen. Och efter S-32 så kommer vi över på flygplanet S-35 Draken. Och som vi nämnde tidigare så la flottiljen ner här 1980. Och det sista flygplanet som flög här det var S-35 Draken. Och sista flygningen genomfördes 1979. Och då är vi tillbaka på ett ensidigt flygplan. Och alltså inte så mycket flygning över hav. Mera typ fotouppdrag som man flög med de här flygplanen. Det här var ju då lite mer avancerat. Ett Mach 2-flygplan alltså som hade möjlighet att flyga med dubbla ljudhastigheten. S-32 kunde också göra det men det var bara genom att man från hög höjd och fullgas och tände efterbrännkammare gjorde en dykning. Då kunde man uppnå strax efter överljudsfarten. Men S-35 kunde då flyga det av så att säga egen maskin rakt fram. Flygplanet fanns här då i ett antal av 36 stycken. Så gjorde god tjänst här och vi har lite detaljer från det här flygplanet. Vi har ju bland annat raketstolen som man kan titta på. Då kan man ju gärna jämföra den raketstolen till S-35 med den stol som fanns i till exempel S-29 och S-32. Och skillnaden mellan de här kan man säga att till S-32 och på modernare stolar överhuvudtaget så använder man ju då något som man kallar för raketutskjutning. Och det innebär att man får en långsammare acceleration i form av raketer som skjuter ut katapultstolen. Med ett lite långsammare förlopp än vad som då var fallet med S-32 som var en ren krutladdning som exploderade och sköt iväg föraren eller navigatören då med ganska stor kraft som innebar att man blev ett par centimeter kortare faktiskt. Något som sedan mer återgick till en normal längd kan man säga. Flygdräkten där är då den typ som användes i S-32 på senare år och S-35. Vi har lite olika föremål här från båda de här flygplantyperna. En intressant detalj här som man då kanske gärna vill visa det är då det här som man idag ser på alla moderna bilar och kallar det för ABS-utrustning. Det fanns redan på den här tiden då, alltså under 50-60-talet på flygplanen, men det var en rent mekanisk
ABS som gjorde att det fanns vikter. Och när flygplanet roterade och hjulen stannade så fortsatte ju vikterna här och blockerade så att det här hjulet började snurra igen i och med att den här kraften utlöste då och blockerade tillförseln av trycket. Och sen när det började att få fäste igen så kunde bromsarna börja fungera igen. Ja, då har vi kommit in i kamerarummet där vi har en relativt komplett uppsättning kameror som visar utvecklingen från de första handhållna kamerorna och fram till de moderna fastmonterade seriekamerorna. En intressant sak som vi kan börja med här är den här stora en rejäl klump, väger 12-14 kilo förmodligen, som man då skulle hålla med händerna och med hjälp av en axelrem. En siktutrustning hade man här. Man fick alltså hänga utöver flygplanen och fotografera med kamerorna på det viset. Och det här var då glasplåtar som man använde i ett magasin där man kunde mata fram glasplåtar. Men man kan se på bilderna här, alltså tagna med en sån här kamera då under andra världskriget, att man fick en väldigt bra fotokvalitet faktiskt med de här. En annan kamera här som kom något senare och som var bra mycket behändigare och den nu hade rullfilm. Det var den som hette HK7 som användes i B3 och S16 och även då i J9 eller S9. Och det var då en kamera som var utvecklad av Filman Ross i Göteborg. Och så småningom så kom den här att utvecklas till en Hasselblad. Och de som känner igen den traditionella Hasselbladskameran ser genast att den kan nog ses som en nedskalad modell av just den här kameran. Efter det så kom man upp på fastmonterade seriekameror. Och här har vi SKA4 som användes då både i S18 och S16. Och när det gäller S18 då kom man in på den här möjligheten att använda fotobomber. Och för det ändamålet så hade man då en speciell mörkerkamera som var fotocellstyrd. Och man släppte alltså en fotobomb eller lysbomb och när den briserade så såg den här fotocellen till att kameran exponerade. Kamerorna blev större och bättre och här har vi då kommit in på den som heter SKA10 seriekamera som användes då i både S18 och S29. Och då är man uppe alltså på en meters brännvidd och man har film i ganska stora rullar, 500 bilder och som exponerade då kontinuerligt när man tryckte på exponeringen. Och de där är då likartad SKA10 och om man går över på att titta på den som heter SKA23 som användes på S32 Lansen. Det var samma bildformat på de två kamerorna. Och det här formatet som man använde då använde man även då sen och tolkade direkt på den negativa filmen med hjälp av ett ljusbord. Senare så utvecklades då en datorstyrd, eller inte datorstyrd utan kanske lite datorhjälpmedel för att hjälpa till att hålla ordning på var flygplanet var. Men ursprungligen så fick tolken sitta vid ett sånt här bord och leva fram filmen och försöka hitta mål med hjälp av då var flygplanet hade varit och flygförarens och navigatörens uppgifter. Och det här var alltid sånt som sköttes av en värnpliktig som var speciellt utbildade fototolkar. Mycket skickliga och ett mycket avancerat jobb. Och resultat av fototolkning ser vi också här på bilderna som är ifrån Kongo-krisen som man sa när man var nere i Kongo. Och flög och gjorde ut modernt fin spaning. Och där ser man fototolkarnas noteringar
på bilderna som man då kan följa upp och se vad det är för mål. Och uttolkat vad det är som har hänt och vad man ser på marken. Men normalt så jobbar man alltid då för att få högsta möjliga hastighet enbart på negativ film. Kopier gjorde man om det var en speciell ändamål, men annars var det negativt. För hela tiden så gällde det att så snabbt som möjligt få fram uppgifterna ifrån de uppdrag som hade körts. Och då hade vi kommit in på, som vi sa, S-32 Lansen, SKA-23 som den hette. De var alltid fastmonterade i flygplanet. Och ihop med de kamerorna så hade man även då en låghöjdskamera. De här fasta fotograferades alltså på hög höjd, 4500 meter när det gällde S-32. Och sen hade man då kompletterat med det tre stycken kameror. SKA-16 som var en kamera utrustad för låghöjdsfotografering. Och det var då 100 mm brännvidd och den där tog ett antal exponeringar, 4 eller 8 bilder per sekund, som innebar en tusendels eller 2000-dels sekund. En fantastiskt bra kamera som gav imponerande bilder och man flög alltså på låg höjd, 10 eller 20 meter beroende på vatten och terräng, och med högsta fart 1100 km och fick skarpa bilder över hela horisonten med hjälp av de kamerorna. Och då kom vi över på nästa kamera här och den var då den som användes för S-35 Draken. Och då hade man inte samma möjligheter att montera kameran lodrätt utan var tvungen att vara liggande. Och det klarade man av då med hjälp av speglar som vinklade in bilderna mot filmen och objektivet. Och man kan se på bilderna här på väggen ovanför kamerorna hur installationen såg ut. Och man kan även se den nere i flygplanen i vår flygplanhall där vi har då S-35 uppställd. Kombinerat med den så fanns det då en kamera som heter SKA-24 som användes för bland annat låghöjdsfotografering. Men den fungerar även för höghöjdsfotografering. Till S-35 så fanns det även en utrustning för mörkerfotografering och då var det med hjälp av en speciell mörkerspaningskapsel som det hette. Och då hade man gått ifrån det här med fotobomber och nu använder man då istället blixtaggregat. Och det är samma typ av kapsel som senare utvecklades och användes på S-37, SH och SF-37. Som vi kommer att berätta lite mer om senare och gå in lite mer på i detalj vad de här kapslarna innehöll. Och mörkerspaningskameran S-35, S-37, SKA-34 kan man då i en monter här se innanmätet på hur en sådan kamera var konstruerad. Mycket kompakt och mycket grejer installerade i den. En lite udda kamera är då den här som ligger mitt i utställningen. En NOS-monterad kamera som användes främst i S-29. Det är alltså 1,5 meters brännvidd i kameran. Så att, det är ganska bra fotoavstånd som man kan ligga på. Men det var naturligtvis mycket krävande vad det gäller de atmosfäriska möjligheterna här. Det var tvungen att vara väldigt lugnt i lufthavet och det fick också naturligtvis vara lov och vara mycket bra sikt för att det här skulle fungera. Men man kunde ligga alltså på hög höjd eller ganska långt ifrån kusten och fotografera in mot främmande hamnar och liknande mål.